fuck it forever. Vad säger du om det? Ja, det har de faktiskt väsnats om. Det var ju bra att du tog upp det. Det är en riktigt, riktigt märklig kampanj där man driver på och säger att facket inte har någon existens. Och det blir väldigt märkligt då att ha en alliansregering som hävdar att man värnar den svenska modellen där man sätter lönerna, där arbetsgivaren och fackföreningsrörelsen gör upp på i en avtalsrörelse. Det blir väldigt, väldigt märkligt då när man hånar facket på det här viset som Centern gör. Oseriöst i bästa fall, farligt för Sverige i sämsta fall.